Hur känner du en dag som denna? Det är ju klart att jag känner en sorg. Jag känner en vrede över att en statsminister har blivit mördad i Sverige. Samtidigt så är det ju ett arv som vi fortfarande bär med oss inom socialdemokratin. Att fortfarande våga stå upp för våra ideal och vara de duktiga ledarna som vi så väl behöver. Så att det är tudelat en dag som denna. Men det känns ändå skönt med vackert väder och stor uppslutning. Ja, hur skulle du säga att Olof Palmes minne lever vidare hos Socialdemokraterna? Det lever vidare på många olika sätt. Framförallt den internationella solidariteten. Hur viktigt det är att vi delger våra goda exempel från Sverige i resten av världen och också lyssnar in andra länder. Men det handlar också om inrikespolitiken. Om de lagstiftningarna som var så framgångsrika. Exempelvis föräldraförsäkringen som var enormt framgångsrik för Sverige och är en framgångsrik saga än idag. Och du var ju bara 10 år gammal när han mördades. Vad har du för minnen av den dagen? Alltså jag kommer ju ihåg väldigt tydliga minnen av hur jag satte på morgon-tvn. Men det var extra sändningar i och med mordet och hur jag sprang upp och väckte mamma och sa att statsministern hade blivit mördad och att hon inte trodde på mig. Så jag har väldigt starka minnen som lever kvar från den dagen. Sen har jag även själv faktiskt skrivit en uppsats i frågan om liksom mordet och vad kan ha hänt och vad fanns det. Så att det är mycket som kretsar kring detta. Mm. Vad tror du? Tror du att mordet kommer att klaras upp? Ja, det är inte min roll att spekulera i det, naturligtvis inte, utan det är en oerhört tragisk händelse det som har hänt och vi får verkligen hoppas att inga andra råkar ut för detta. Och har Olof Palme påverkat dig på något sätt som politiker i hur du vill vara som socialdemokratisk politiker? Oj, det är en väldigt intressant fråga om det skulle vara något framgångsrecept. Vi ska också nämna att han var statsminister för 30 år sedan och ledarskapet idag ser ju annorlunda ut. Så att, jag kan inte säga att jag bygger mitt ledarskap utifrån honom, men det är klart att han stod väldigt tydligt upp för sina ideal och sin övertygelse. Och det är ju någonting som jag behöver med mig.